Hey, buddy. Roll, Håkan. Gripen är ju ett så kallat multirollflygplan, det vill säga ett flygplan som utan konstruktionsförändringar kan utföra jakt, attack och spaningsuppdrag. Jag förstår vart det lutar. Och det är endast genom en knapptryckning från piloten som det kan förvandlas från jakt till attack eller spaning. Och det är just det som JAS står för, jakt, attack och spaning. Precis. I normala fall så är Anders instruktör hemma på Såtnäs och det är en pilot från division rakt av. Flygplanet är också en av våra normala källor, den har tankar och allt. 180 km.